Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons Kläder på Nasdagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Niklas, dagen efter segern här emot mot hur har onsdagen varit så här långt? Vi har haft en bra dag. Vi fokuserar lite mer på återhämtning idag. Vi har haft en tuff period som alla lag har haft. Vi väljer att ta den här dagen och sen så kör vi upp till Skellefteå imorgon. Final, platsen är säkrad i och med att gårdagens seger. Berätta om, om känslan att ha säkrat en, en plats bland de sex bästa i tabellen. Ja, men när vi gick in i den här säsongen och började prata om målsättning någon gång i augusti så var det ju Eh, Vårt uttalarmål mål det var ju att eh, nå topp 6 och det har vi nått och det känns alltid bra att uppnå en målsättning. Eh, samtidigt så tycker vi också att det är viktigt att kunna knipa en fjärde plats när vi nu har chansen och vi behöver en poäng i Skellefteå imorgon för att säkerställa den. Det eh, kan vara mycket viktigt i en, en eh, kvartsfinalserie att man får den här extra hemmamatchen så att jag tycker att eh, morgondagens match är väldigt viktig. Också. Både att få möta ett bra Skellefteå, liksom att känna att vi är i bra form. Att vi har spelat bra under en period här och att vi hittar ett bra spel inför slutspelet. Men också att vi har möjlighet att få hemmaplansfördel en kvart. Du var inne på det, vi chartrar upp till, till Skellefteå imorgon. Hur, hur går snacket och ja, vad har du för förväntningar på, på morgondagen? Jag har stora förväntningar på att vi ska avsluta den här serien på bästa möjliga sätt. Och, och, Alltid en utmaning givetvis att möta ett av seriens bästa lag men där vi är i säsongen, vi vet att vi ska gå in i ett slutspel och det gäller liksom att känna på de bästa lagen, vad de har att bjuda på och vad vi kan stå emot med och vad vi kan komma upp med när vi möter de lagen. Så jag tycker, att vi har ju mött Färjestad, Växjö och nu Skellefteå är nyligen och det tycker det är bra att liksom känna på de lagen när man går in i ett slutspel. Vi har pratat om Filip Holm i många av de senaste intervjuerna. Många som undrar såklart, får vi se honom på isen imorgon? Nej, men det kommer vi inte få se, utan eh, vi testar av han lite här under dagen och eh, med eh, vårt medicinska team drog vi den slutsatsen att det är smartast att vänta nio dagar till då, så att eh, Filip får de här extra dagarna att träna med laget och träna för fullt. Vi kommer ändå ändå träna lite mer riktiga träningar här under en period. Vi har ju varit mer eh, återhämtning mellan matcher och sådär, så att han behöver få riktiga träningar och eh, vi väljer den vägen. och... Vi önskar givetvis att se Filip på isen och han vill ju också spela, men vi får inte göra saker eh, dumdristigt och, och gå för fort fram här utan vi, vi tar de här nio dagarna extra så att han ska kunna vara tillgänglig för spel i, i slutspelet. Härligt, Niklas. Trevlig resa upp till Skellefteå och lycka till imorgon. Mm, tack så mycket.